Inom simningen så är det väldigt mycket intervallbaserat. I olika zoner som vi leker med, väldigt polariserat. Förr var det väl kanske inte riktigt lika mycket så mycket inom tröskel. Men nu är det mer, lite mer toppar som man letar efter då, mer tävlingsspecifikt. Men absolut mycket intervall. När det kommer till konditionen så försöker vi jobba mycket med progression i det. Räkna dels minuter man har i vattnet, men också meter, hur mycket tid man har i viss pulszon och så vidare. Nu jobbar jag ju med toppskiktet i de här idrotterna och det är en ganska gynnsam position för mig, för då kan jag individanpassa det. Så där har vi lite olika verktyg. För seglingen, som består av flera olika klasser, vissa är lite mer fysiskt krävande än andra. Men de som har mest fysiskt krävande där är laser eller ilka, som det heter nu. Så där har vi gjort tröskeltester, så vi får exakta träningszoner och laktat. Och sen så kan man styra träningen efter det, så det är ett praktiskt sätt att göra det. Och även när de bedriver träningen så kan man också koppla det till, för de kör en del av sin konditionsträning på cykel, oftast de här klasserna just. Och då använder vi wattpedaler för att se vilka watt vi ligger på. Så, och det är ju ännu mer exakt egentligen än att monitorera pulsen då. I form av att ligga rätt i tröskelpass till exempel, när man ska ligga så nära eller på tröskel, mjölksyratröskel som möjligt då. Annars så försöker vi väl få med träning även i den högintensiva delen. Och då är det i form av intervaller i olika omfång. Och såklart den lite mer lågintensiva distansträningen då, som är kanske den mest tidskrävande då. Vi utgår ju från matchen. Dagen efter match är det ju ganska låg belastning totalt, även dag två. Dag tre, dag fyra kan vi börja trycka på lite mer. Och då brukar det vara ett hjärta-lunga-pass, brukar det heta. Dag fyra brukar det bli för oss då. Dag tre. Därifrån är det längre löpningar med boll, mycket fotboll specifikt. Sedan har vi på slutet en 7 minuters löpning, så vi säkerställer att alla har fått sin uthållighetsträning. Match minus tre brukar vi ligga på, eller match minus två kan också vara sprint endurance.